Åsman får en regnig present. Han dragit på en jättefin öring här. Han har hållit på med den i 5 minuter här. När kavalleriet kommer med kamera. Turken ställer sig på svåråtkomliga platser. Och den är fin. Bra hoven. Det är lättare att ta bilder och grejer, vet du. Så det är ju dumt att inte ta den. Han har inte färgen ofta. Nej, den är stor också. Den är ju fet. Som en annan. Fy fan, det där var roligt, Osman. Han har missat flugan 5 gånger säkert. Ja. Sen satt han. Sen satt han. Vad satt du på för fluga? Bibio? Ja, det är väl klart som fan. Gunnar Lobels. Nu ska vi få se en kanonhovning. Han gillar att ta dem bakifrån jämt. Jag vet inte varför, men... Jag vet inte heller. Nej, det är krångligare. Det ser snyggare ut, men det är krångligare. Nej, ja. Det är inte för snygghetens skull jag gör, tror jag. Nej, men du vet, för tafsen har du ju ovanför om du tar den framifrån, så det är ingen fara. Men andra blir bakifrån och det är svårare alltså. Snyggt! Och jävla 2 pannor nästan. Och jävlar! Osman, Dio cane porco Dio, nu pratar jag fan italiano. Kom igen nu då! Ja, det kommer nu. Bara för att det är kamera med behöver du inte hålla på för spänningen. Han är snyggt, Osman.